intressant att den nya fabriken kan ge upp till 3000 nya jobb här i Norrköping. Vi förflyttar oss till dagens stora händelse. Nordkoreas ledares halvbror, Kim Jong-nam, blev mördad på den centrala tågstationen. Moving on. The other major story tonight is that North Korean leader Kim Jong-un's half-brother died at Central Train Station. Reports tell us he was seen being attacked by a Caucasian woman minutes before his death. هذا وتستمر عمليات التحقيق معها من قبل فريق من مكتب التحقيقات الخاصة الـSIA. Är det hon? Jag har fått bilderna från övervakningskamerorna. Show me! Zooma in! Nu har vi henne. Det här kan hon fan inte komma undan med. Men kolla blicken på den här killen. Vart? Han på gräsmattan. Så måste han ha en medhjälpare. Alltså kolla! Spela upp videon igen, Jack. Jag har inte blicken på den. Vad fan sa han? Jo. Men kolla, kolla nu. Kolla blicken, han släpper inte en sekund. Ah, där! Men det måste ha en medhjälpare, alltså det måste. Det ser... De är två. Men fan, två stycken. Jag har en till bild. Zooma in igen. Ta reda på allt. Vem är hon? Vilka samarbetar hon med? Jag vill att du tar hand om det här, Tristan. Absolut. Har vi någon mer information på henne? Fingeravtrycken säger att hon heter Evelyn Johnson och är född 20 maj 1976. När hon var 4 flyttade hon till Sydkorea. Och vad vi vet har hon inte varit tillbaka sedan det här hände. Vi har en blind kvinna som har mördat Nordkoreas presidents halvbror. Vi har tillvägagångssättet. Gasen som hittades i Kims ansikte tros enligt de första uppgifterna vara nervgasen VX. VX är klassificerat som ett massförstörelsevapen av FN och verkar på samma sätt som sarin, men är svårare att framställa. Vad betyder det? Döden. Vän inandning. En dödlig dos är bara 10 milligram. Kriminaltekniker fann spår av gasen när de topsade Kims ögon. Och de hittade också spår av det vid hans ansikte. Hon är som en tickande bomb. Tänk på vad man skulle kunna göra mot vårt folk om skiten sprider sig här. Vi gör så här. Var blind när hon föddes? Finns inga uppgifter som styrker det. Vad tänker du? Titta här. Jag tror inte på att hon kan utföra sånt här stort jobb själv. Och dessutom vara blind. Hon undviker att gå in i människor. Det här måste vara årets aprilskämt. Tristan, ta det försiktigt. Alyssa, vad väntar du på? Jag behöver dig där ute också. Jack, fortsätt söka efter information. Vad vill ni mig? Varför är jag här? Evelyn Johnson. Du är misstänkt för att ha mördat Kim Jong-nam. Vem är Kim Jong-nam? Jag har inte dödat någon. Jack och Nelly, gå till era rum och fortsätt söka efter information. Du dödade honom på tågstationen med en servett innehållande VX-gas. Jag har inte dödat någon. Jag visste inte att det var någon gas. Det luktade ingenting. Kanske för att gasen är luktfri då, eller vadå? Ni är terrorister, jag vill veta hur många ni är, adress, telefonnummer, alltihopa, nu! Jag känner ingen här. Jag vet inte. Evelyn. Du vet om att... Du behöver inte vara rädd för mig. Kom här, kom. Vi kommer fortsätta pressa dig. Ända tills du spottar ur dig ett erkännande. Men jag är oskyldig. Vi har alltihopa på video, förstår du? De tvingar mig. Vilka då?
Jag vet inte, jag är blind, säger du. Varför är du här? Jag vet inte. Varför är du här där du är just nu? Vid det här bordet tillsammans med oss. Varför är du här? Ni har tagit mig hit. Varför har vi gjort det? Jag vet inte. Det vet du visst det. Jag känner ingen här. Jag har min man och min dotter. Jag kommer döda dem. Vilka då? Jag har ju sagt att jag är blind. De skickar mig till hotellet. Jag är blind och jag är blind. Du är inte blind. Du undviker att gå in på människor på tågstationen. Ingen blind människa i hela världen kan göra så. Det hjälper inte att tiga. För helvete, det hjälper inte att tiga. Ta det lugnt, Tristan. Det blir den elektriska stolen för dig. Då åker du in på livstidsfängelse om du inte hjälper oss. Ditt jävla korealluder. Tristan, Alissa, ni båda kommer in till mig. Vad fan håller ni på med? Ni är för fan en skam för den här enheten. Er kärleksrelation får ni hålla utanför förhörsrummet. Avbryt inte mig när jag pratar. Jag trodde inte mina ögon det som hände där inne. Det måste vara en dröm, eller hur? Eller hur? Mm. Nu gör vi så här. Alissa, du ska ta över förhöret. Och Tristan, du ska bara hålla käften. Vart är Jack? Berätta. Hur är hon i Sydkorea? Vilka som har din familj? Du måste hjälpa oss att kunna rädda din man. Snälla Evelyn. Du måste börja samarbeta med oss. Du måste börja prata. För guds skull, tänk på din dotter. Tänk på Lilly. Du har saknat dig otroligt mycket just nu. Du saknar henne också, jag ser det. Men du får väl tala till dig själv. Dick. Tänk på Lilly. Gör det för hennes skull. Hon var ett barn. Vi lämnade landet när min far fick jobb som byggnadsingenjör i Seoul. I Sydkorea. Han jobbade jämt och mamma tog hand om barnen. Det vill säga, hon tog hand om mig. Hon skötte även min utbildning och man kan säga att jag var ett nyfiket barn. När tappade du synen då? Jag var ute och lekte och fick en tagg i ögat. Infektionen spred sig till synnerven vilket gjorde att jag blev sämre och sämre. Och när jag var 10 hade jag tappat synen helt. Då är du relativt van idag, kan man säga. Hur gjorde du när du var så ung då med språket? Hur klarade du med det? Mamma lärde mig att se med öronen. Det gick ganska bra. Sen hade vi en husassistent. Han var i samma ålder som jag. Vi hängde ihop jämt. Det gjorde att jag lärde mig koreanska snabbt. Jag hade inte klarat mig utan honom. Han blev mina ögon och mitt liv utanför blindheten. Idag är han min man. Vi har en dotter tillsammans. Din man då? Vad heter han? Jong-ho. Hur lade din man? Han är helt underbar. Trots sin bakgrund. Bakgrund? Vad menar du bakgrund? Hans mamma. Hon är från Nordkorea. Hon jobbade i Kisang. I industriregionen. Där jobbar även många sydkoreaner. Hon bestämde sig för att lämna honom till en sydkoreansk kvinna. Som tog hand om honom och uppfostrade honom som sin egen. Det var också det som gjorde att han åkte fast. Han kunde inte låta bli att leta efter sin riktiga mamma. Militärjuntan hittade honom och satt honom.
såg sin hotellfoyé. De sa att jag måste göra det. Annars skulle de döda min man och Lily. Jag saknar dem så mycket. Har du barn? Ja, det har jag. De skickade mig till hotellet. Där sa de att jag måste göra. Han pressade mig. Där träffade jag också han som skulle vara med vid. Vi släpper henne. Vad släpper vi? Vi har ju videon. Hon är skyldig på alla anklagelserna. Ta det lugnt, Tristan. Hon är bara ett blint vapen. Vi behöver komma åt hjärnan bakom handen. Blint vapen? Vad i helvete snackar de? Det här är bara avtryckaren, inte hjärnan bakom ordet. Både vapnet och hon är blinda. Vi behöver släppa henne för att komma åt vem som har VX-gasen. De kommer antingen att mörda henne eller i alla fall övervaka henne. Hur är det med? Du kommer att bli frisläppt. Under kommande period kommer du få på en bestämd plats till att få en tilldelad advokat. Du kommer tillbaka till dina tillhörigheter. Du kommer få många kallelser under den kommande perioden. Och det innebär att du ej kan lämna landet. Hur länge vill du sitta då? Viktigt för träning. Evelyn slår ett samtal. Vänta, vänta. Ja, koppla upp oss. Ni många gånger skojar jag. Känner den här rösten? Jag söker efter numret. Agenten behöver supporta område 1-3. Tristan, Alicia, vad är det som händer?